STC-konferensen är här i Göteborg och det är ett stort konferens för systemutvecklare och folk som är inblandade i systemutveckling. Vi har 81 talare i år och jag är jättestolt över att vi har lyckats få ihop en program som vi hoppas ska intressera alla sorts människor som jobbar med systemutveckling. Från systemutvecklare till testare till projektledare och även ledningen i allmänheten i en IT-organisation. The biggest thing that I talk about is the attitude of the people. So the companies can always improve the quality of the community, the level of trust inside of the groups and the level of trust and communication across organizational boundaries. And that they can do separately from any other techniques, and it'll improve things that way. Well, this is a talk I'm doing this year about thinking like a functional programmer rather than an imperative programmer. There's some real benefits to thinking in a different way about design and how you put programs together. And this is a talk about how you can do that from a functional programming standpoint rather than an imperative programming standpoint. Well, this is where people come together to catch up with what the latest in the industry is, to pick up tips and tricks from each other, but also to meet colleagues and have very good conversations in the spaces between, so that makes it important. Jag tycker att om man vill breda sig och höra lite om vad som händer i omvärlden, det är vad vi har här. Vi har talare från över hela världen med en massa olika erfarenheter och nya ramverk och verktyg och sånt som man kanske inte har hört talas om själv. Men de är här på plats och man kan se vad det är som de gör och ställa frågor och få sig en uppfattning av vad händer i hela branschen. Och kanske inte bara vad som händer i ens egen projekt och ens egen företag. Så jag tycker det är en bra möjlighet för folk att se vad som händer. Jag tycker att det är en jättebra konferens. Det är bästa konferensen under våren som finns här i Sverige, i Västsverige. Så jag kommer varje år för att jag tycker att det är intressanta sessioner, intressanta människor som kommer på sessionerna. Så ja, jag älskar att vara här. I spoke here 2 years ago, and it's a great conference. I like Göteborg a lot, and a lot of really good, passionate developers in Scandinavia. So I've spoken at several conferences here, and love coming here. Det är för att träffa utvecklare. Vi driver med kurs och konferenser för utvecklare, och vi ser att STC Göteborg är en väldigt bra arena för att få kontakt med de vi är ute efter, utvecklare. Conversation Corner är en track som pågår under konferensen som jag är ansvarig för. De andra 10 tracks som pågår, de är mest presentationer. Det är folk som talar utifrån sin erfarenhet och förmedlar kunskap. Och jag tycker själv att när jag går på konferens, jag får ut det mesta av konversationen med de andra deltagarna och även med de talarna. Och trots att de flesta presentationer det finns möjlighet också till att ställa frågor. Ibland är det bra för att verkligen förstå ett ämne och kunna prata lite längre om det. Så jag har satt ihop ett program med ganska många paneldebatt och diskussioner där jag har valt in några talare som jag tror kan vara intressant att prata med varandra. Och då kanske en publik också vill vara med för att höra vad de säger när de snackar med varandra och även ställa frågor och göra det lite bredare än bara att sitta och lyssna. Jag vet att jag själv lär mig saker, och det är därför jag kommer på konferenser, för att det finns mycket kunskap att komma hem på sådana. Jag syns det i år har blivit ända bättre än i förra. Så det är väldigt bra faglig uppbyggning och väldigt mycket hyggliga människor och fagligt intresserade människor. Så det har varit jättebra så långt.